Sí. Comiendo. Ya. Sí, ya. Fem, fyra, tre, två, ett, start, 100. Krön till vänster, 4 minus, 50. Och höger, 6 över krön. Till krön, 80 och vänster, 5, 80. Och vänster, 6. Till krön, 50 och vänster, 5 minus till, höger, 4 minus nyper. Alltså höger 4 minus nyper kommer här. Till vänster 5 minus. Öppna lång över krön. 250. Och höger 4 plus över krön. Pass upp till vänster 3 plus 80. Alltså höger 4 plus över krön. Pass upp till vänster 3 plus 80. Så har du höger 3 plus 40. Och höger 4 plus 40. Och vänster 3 plus 80. Och pass upp, höger 5 över krön till vänster 1 minus i vägskäl. Vänster 1 minus vägskäl, det här kommer fort på. Till höger 2 minus 30. Höger 2 minus här. Höger 4 minus. Till vänster 3 minus 50 förbi vägskäl. Och kort vänster 4 minus över krön 80. Och höger 6 över krön 100. Och höger 5 till vänster 4 minus. Och höger 4 stolpe ytter 60. Och pass upp vänster 5 minus. Nyper 3 plus sten inner. Det här nyper 3 plus och sten inner. Höger 4 minus 80. Och höger 4 sten inner. Här till vänster 3 minus omgående öppen höger 1. Omgående öppen höger 1 här. Sten inner 30. Vänster 4 plus krön. Och höger 4. Till vänster 6, 80. Och sen höger 4, 50. Och krön omgående vänster 3. Krön omgående vänster 3. Öppnar, sten inner här. Till höger 4 minus. Öppnar över krön, pass upp. Nyper 2 minus. Nyper 2 minus här. Vänster 3, 150. Vänster 5 minus, till höger 3 plus, sten inner, 60. Och vänster 4 minus över krön, 60. Och vänster 5, 50. Och höger 5 till vänster 3 minus. Höger 5 till vänster 3 minus här. Till höger 6, 50. Vänster 3, 50. Och vänster 5 minus över krön, pass upp till osynlig höger 2 plus. Osynlig höger 2 kommer det här. Till vänster 2 minus halvlång. 2 minus halvlång här. Till höger 4 minus, öppnar 120. Höger 4 plus till lyft och vänster 4 smal. Till höger 2 plus ben inner. Höger 2 plus ben inner kommer här. 30 och vänster 3 minus, halv lång och den nyper till höger 2 plus, 180. Det var nära. Litet krön till höger 5, över litet krön, nyper 50 och höger 4 minus till vänster 3 minus, öppnar över krön. Vänster 3 minus öppnar över krön här. 150. Höger 4 till vänster 5 minus och höger 4 plus. Höger 4 plus här och sen vänster 3 plus sten inner, öppnar och nyper något. Och sen har du höger 4 plus över krön, nyper här. Höger 4 plus över krön 60, vänster 3 plus över litet krön, nyper. Till höger 3 plus 30. Höger 3 plus 30 sen. Och öppen hålhåll vänster. Öppen hålhåll vänster. 50. Höger 2, nyper till vänster 3 minus halvlång. Till höger 3 minus. Höger 3 minus här. 60.
höger 5 till vänster 5 minus 40 och vänster 4 nyper sten inner till höger 4 plus 80 och höger 1 i vägskäl före lada. Höger 1 i vägskäl före lada. 50. Vänster 4 plus 80. Och vänster 4 smal till höger 4 minus öppnar 50 och mål 60. Och vänster 3 efter mål till höger 4 minus och stopp. Bra. Urban fick några bra kort där du. Ja, jag tror det. Bra.